Jag vet att de kommer bli jätteförvånade. Ja. Hej! Och ibland så finns det äkta vill i det som ser ut som ett måste. Så gräver man lite till och så dyker det upp ett äkta vill där. Jag förstår precis. Britt-Marie, det är våran chef, 55 plus. Hon har inte sett mig byta om och hon har gått på toaletten. Självklart vill jag överraska henne. Kan du föreställa dig att redan imorgon så har din arbetsledje åkt upp. Den är påtagligt större än vad den brukar vara. Om det är sant, det är inte bara fiction. Vi antar att det är faktum. Och om det är faktum, kommer du i så fall få mer eller mindre gjort, tror du? Mer eller mindre gjort? Jag tycker att Thomas som föreläsare är väldigt inspirerande att lyssna på. Medryckande. Det låter enkelt det han säger. Han säger rätt svåra saker, men han får det att låta enkelt. Tänk, kollegor. Jante. Alla lika värdelösa. Det är fint, eller hur? Lika är fint. Men varför på så låg nivå? Varför inte alla lika underbara, fast på olika sätt? På vägen till döden har vi bara ett enda måste. Vi måste... Ja, det kan man tro. I deras affärsidé så står det: vi ska sälja ruskigt mycket fisk och tjäna ruskigt mycket pengar. Sånt brukar ju stå i affärsidéer. Inte just fisk, men tjäna pengar. Och sen står det också: vi ska ha ruskigt roligt medan vi säljer våran fisk. Och med den ingångstanken kommer jag nu till årets chefsmöte. Får vi se hur jag reagerar på det som händer. Om du kan bara frysa din kroppsposition. Det är jättebra, du sitter precis där. För du har sagt välkommen in, du har sagt varsågod och sitt. Innan jag ens har hunnit sätta mig ner ordentligt har jag skannat av ditt kroppsspråk. Det allra bästa med dagens föreläsning tyckte jag var alla konkreta exempel som Thomas har. Det är väldigt lätt som åhörare då att känna igen sig, man känner sig träffad på ett bra sätt, det landar i magen och man känner att man är peppad och går hem och filar på sin egen arbetsglädje. Tänk om jag skulle byta tanken att det blir som förra året till att det blir som jag vill. Och vad vill jag då? Jo, jag vill att vi hittar kittlande utmaningar. Tänk om vi skulle kunna hitta utmaningar som kittlar mig och som verksamheten har nytta av. Fantastiskt. Så jag går in, har liksom matat mig med den här tanken. Det har hunnit ramla ner i kroppsspråkstolken som sitter i det undermedvetna. På gång och stoppa in sitt handbagage i de här overhead compartmentsarna. Kan du se vad som dyker upp när den här mannen öppnar sin overhead compartment? Och så är det med väldigt mycket. Vi tar saker och ting för givet. Vi ser det inte. Hur kan vi uppskatta någonting vi inte ser? Och bakom den här glädjen låg det en hel del arbete.